För nu ska Oskar Engberg, min kollega här från Riksantikvarieämbetet, ha en presentation. Och det är du som har suttit och roddat här bakom tekniken, så nu får vi andra hoppa in här. Välkomna tillbaka. Vi ska ha en presentation om utställningen Rädd och beredd. Oskar, du ska prata tillsammans med Jesper Cederlund från Riksantikvarieämbetet och även Johan Eckerström från Houdini. Så jag lämnar över till er. Varsågoda. Tack så mycket. Jag heter Oskar, som sagt, jag jobbar som medietekniker, utställningstekniker på Riksantikvarieämbetet, på Kulturarvsstudion, tillsammans med Jesper Cederlund, som ni ser där, som har varit teknisk projektledare för det här projektet som vi ska berätta om nu. Och ja, du kan väl berätta något kort om dig själv, Jesper? Hörs jag? Ja. Bra. Jesper Cederlund, som sagt, har jobbat i utställningsverkstaden under många år nu tillsammans med bland annat Oskar. Ska jag köra på med samarbetet och allting, eller ska jag bara presentera mig? Nej, vi tar det alldeles strax. Vi kör en presentation. Ja. Jesper Cederlund. Och sen har vi med oss Johan. Ja, hallå, Johan Eckerström heter jag. Jag jobbar på ett litet medieproduktionsbolag som heter Houdini i Stockholm och har hjälpt till att ta fram innehållet på de här skärmarna. Mm. Det immersiva, det digitala immersiviteten i utställningen. Och vi kommer komma tillbaka till det, Johan, lite senare, där du kommer få berätta om ert arbete. Ja. Hur det gick till liksom så. Men först så kan vi väl prata lite grann om utställningen, Jesper, och samarbetet. Mm. Vad det är för något. Mm. Utställningen då, Rädd eller beredd, är ett samarbete mellan oss på Riksantikvarieämbetet, MSB, Myndigheten för samhällsberedskap, och SFHM, Statens försvarshistoriska museer. Och vi började faktiskt med det här och prata om det här redan, jag tror det var i slutet av 2019 eller något sånt där som det påbördes och snackades. Så det var alltså innan pandemi och innan Ukraina-kriget och allting sånt där. Så det är såklart, hela utställningen har blivit mycket, mycket mer relevant nu i den situation som vi är. Men samarbetet... Eller syftet med den här beredskapsutställningen, ska jag vilja säga, det är väl ur ett samhällsaktuellt och försvarshistoriskt perspektiv öka kunskapen om Sveriges och individens beredskap i händelse av kris eller krig. Och målgruppen som jag fokuserar på är gymnasieelever och unga vuxna som både MSB och Statens försvarshistoriska museum har rätt svårt att nå. De beger sig inte till museerna så ofta och de tar inte del av information och sånt som kommer från MSB i övrigt. Våran del är här, det är ju utveckla liksom utställningsmediet, utställningsverkstaden. Och det är med allt ifrån miljö till energi och teknik. Och fokus då, i det här har ju varit det flexibla och vandringsbara utställningsformatet. Och det som vi gör i det här från utställningsverkstaden håll, utställningsverkstaden så håller ju helt fritt att använda utav andra, så vi ska dela med oss så mycket som möjligt nu efter projektets slut i så många kanaler som möjligt. Och är det någon som har några frågor eller vill ta del av det, så hör av er bara, så är det helt öppet. Vi har satt upp ett effektmål med den här utställningen och det är nog alla, vi ska verka i alla Sveriges 21 regioner ska den här besöka. På en gymnasieskola eller fler, lite beroende på hur stor region och så det är. Den ska turnera fram till ungefär 2025 och vi ska nå mellan 17 till 20 000 elever ungefär med den här utställningen. Och det ska även skapa en bra, ett effektmål som vi även har satt är att det ska skapa en bra plattform mellan skolan och MSB, hela beredskapsfrågorna överhuvudtaget skulle jag kunna säga. Vi har delat upp projektet bland oss tre myndigheter. Så att det är så att vi då, som jag förklarade, står för produktion och utveckling här i utställningsverkstaden. MSB har stått för kommunikation och marknadsföring och innehåll. Och Statens försvarshistoriska museer då har stått för projektledning, pedagogik, innehåll, skolmaterial,
Och förmedling av resultat och så ligger även på dem sen. Samt att de har fått ta turnéläggarbiten nu. Externt så har vi haft med oss i gruppen Musea som har varit formgivare. Vi har även här i verkstaden under sista produktionstiden här när det var mycket att göra haft med oss två lokala snickare såklart. Houdini har hjälpt oss, Spree har hjälpt oss och vi har även haft en extern projektledare som Ann-Marie Kastrup. Vilket har ju varit bra att ta in en har varit jättebra att ta in en extern projektledare så här när man är tre myndigheter som är rätt stora allihop och så där, så har det varit funkat jättebra. Innan vi satte igång samarbetet så gjordes det en ordentlig förstudie runt om i hela Sverige, olika skolor, olika lärare och andra relevanta personer och även då mycket elever om hur de ville ha eller ta del utav informationen kring beredskap. Mycket utgår ju från den här, jag vet inte, det var svårt att se. Det går kanske inte. Ah, ja. Broschyren i alla fall, den här om krisen eller kriget kommer. Ja. Många vuxna har sett den, men det är svårt att nå, som sagt, många vuxna och gymnasieeleverna. Dels det, och sen så såklart beredskap ur ett historiskt perspektiv som är SFOMs del i det här. Och det var roligt för att det kom fram till att man vill inte ha någonting digitalt material och lära sig från paddar eller via data någonting, utan man ville åka till ett museum eller att det kom föremål eller museet kom till dem eller någonting. Man ville göra lite som man gjorde när jag gick i skolan, att man tog sig ifrån lärosätet och ut. Och då började vi ju, och såklart med lite referensgrupper och så under tiden, så började vi jobba fram ett typ av format. I sommaren 2021 så började vi med en prototyp som vi gjorde en liten del bara för att undersöka om vi skulle kunna göra en manusutställning som skulle kunna vara utomhus och vara helt självförsörjande på el. Så vi testade solceller, vi testade bränslecell, vi testade vindkraftverk och sådär och ställde ute på kaserngården ute vid Tingstället Försvarsmuseum. Men ja. Vi kunde rätt snabbt se att det skulle inte, med den tekniken som det väl blev här i slutändan, så skulle det faktiskt inte hålla. Det var ju även så att man gjorde lite undersökningar på att se om det är så att utställningen skulle kunna vara i klassrummet eller att den skulle vara ute på skolgården och att man skulle kunna gå runt utställningen och jobba någonting. Men vi kom fram till att man gärna ville vara inomhus eller i en annan lokal, så då började vi kika på det här en container då. Vi har jobbat med container förut ur vissa andra aspekter, och problemet med container är ju ofta att det är ett rätt smalt avlångt utrymme. Fördelar med en container är ju att det är rätt enkelt att frakta. Det finns färdiga liksom fraktpriser på allting. Och man kan köra det både med tåg och med båt och med lastbil och så vidare. Så ur den aspekten så är det går att göra det ur miljömässiga aspekter, så är det också rätt bra. Till slut då med lite research och så hittar vi en sån här 3-in-1 container som det heter. Just den här som vi köpte, begagnad, står i Norge och har agerat som en del av ett fältsjukhus nere i Turkiet under Syrienkatastrofen där nere, eller flyktingkatastrofen. Så vi köpte den. Den var inte jättebillig, den kostade ungefär 450 000. Men den var ju inte ens använd och vi fick ett isolerat och bra rum på ungefär cirka 36 kvadratmeter. Så det blir ändå ett rätt bra utställningsrum när det gäller uppfält. Jag tror, Jesper, att nu måste vi börja prata om själva utställningen lite grann. Vi har ett bildspel som vi ska titta på, som vi kan prata lite till. Där vi kommer se då utställningen alldeles strax. Staffan står här själv bakom och får hantera två datorer, ljudmixer och bildmixer. Så. Men där har vi, ska vi få upp bildspelet i full skärm. Här. Ja, här ser vi nu utställningen på plats
i Östersund på gymnasieskolans gård. Du kan ta nästa bild, Staffan. Så det är, här ser man en container utfälld. Det som ni nyss såg som en digital prototyp i bakgrunden av Jespers skärmbild. Och man går då in på den här rampen som man ser på vänster sida. Vi kan gå in i utställningen nu, tror jag. Och här är du inne i utställningen. Och om man spinner vidare på det som Lina sa tidigt i morse, att det första riktigt immersiva mediet var väl kanske museer eller utställningar. Och det här är en immersiv upplevelse i rummet i sig som vi har då förstärkt med den här digitala immersiviteten i fönstren. Och utställningen i sig är ju den är upplevelsebaserad och nästan som en workshop. Klassen delas in i fyra grupper, eller en halvklass delas in i fyra grupper av fyra personer. Så är det en samarbetsstation i varje hörn av utställningen. Och så roterar de var 50 minut ungefär. Och får prova på lite olika. Kan du berätta något kort om de här olika stationerna, Jesper? Deras teman och sådär kanske? Ja, absolut. Kan jag göra det. Nu ser ni, jag kan börja med den preppa stationen som ni ser i bild där borta. På den så är det 30 stycken olika kuber, orange kuber som sitter i en hållare på väggen där det står typ så här, toalettpapper, vattenbehållare, tändstickor och så vidare. Och man kan vrida och vända på kuben och läsa information om det här föremålet som kan vara bra att ha hemma i händelse av kris eller krig. Och tillsammans i grupp då så ska man göra, man ska välja ut 5 stycken utav de här kubarna som är allra bäst att ha hemma. När man har gjort det så sitter det på vänster sidan om den här lilla utbyggnaden som ni ser där vid brasan. Så sitter det en hållare med 5 stycken olika fack där man placerar in de här kubarna efterhand. Och det börjar lysa grönt när de har läst av, eller sitter en läsare i botten när den har läst av. Och när man är klar och har gjort sina val så trycker man på en knapp. Då får man ut ett kvitto på de valen man har gjort. Och det här kvittot tar man då med sig sen till vidare diskussion in i klassrummet. Man jobbar ju här i halvklass och den andra halvklassen är kvar inne i skolsalen. Och det är en FFO, Försvarets frivilliga organisation, som är med ute i containern och ger ett intro och ger ett avslut till allting. Och en som är inne i klassrummet också. Så att det finns ett gediget klassrumsmaterial utöver det här. Mm. Du nämnde ju tidigare, Jesper, att eleverna önskade ju att det inte skulle vara en digital upplevelse i en iPad. Man kan ju säga att allting i den här utställningen är digitalt. Men det är gjort på ett sådant sätt att det är taktila upplevelser och analoga upplevelser. Men bakomliggande är ju digitalt. Absolut. Kan man säga. Vi kan ta nästa bild, Staffan. Ja, du kan gå vidare. Så där, på precis. Andra sidan ser man den här värderarstationen. Jo, precis. På de här orange skyltarna så står det då en introtext kan man väl säga till varje station. Värdera är en station där man ska jobba med källkritik. Och vilket är speciellt viktigt under händelser av kris och krig. Och det börjar med att man i grupp ställa sig vid den här radion som ni kanske ser. Det är en vevradio på ett podium där. Där ska man leta sig fram till rätt frekvens som är VMA-frekvensen i din region. Och den är olika runt om i hela Sverige. Vi har gjort en lite analog, eller den är väldigt digital inuti, men analog på utsidan kan man väl säga. Så det är lite roligt att se skoleleverna här och börja jobba med en sån analog hedlig skala. Och en vevar för att veva upp ström som är en sån vevradio som man kan ha hemma. Och den andra, eller flera andra, letar sig fram till rätt, sålla ut bland olika frekvenser och letar sig fram till rätt frekvens. När man har gjort det, träffar rätt, lyssnar klart på det VMA-meddelandet, då kommer mobiltelefonen som ni ser där emellan de två orange skyltarna rakt fram, tändes upp och där ska man också göra en källkritisk övning, fast det är utifrån olika appar som finns som man får gå in och läsa på och sen så får man värdera de olika och vilken som är rätt då. Och då är det, ja, den som är rätt är ju MSB:s app tror jag det är, eller om det är Sveriges Radio som har gjort den. Krisinformation. Krisinformation, ja, precis. Ja. Och vi kan ta nästa bild, Staffan. Ja, och nästa igen.
Precis, ska vi se om det finns någon ytterligare. Jag kan ta nästa, får vi se. Nej, då kan du bara ta över snart. Nej. Hoppa tillbaka ett steg om det går, Staffan. Ja, det är två stationer till. Det är två stationer till, men jag vet inte om vi behöver gå in jättedjupt i det. Det ena är en station som, där man ser fyra personers beskrivning av när de upplevde kris. Så man ser små korta filmer. Och sen har vi en till station som heter Kartan där man ska navigera sig fram under en kris i en fiktiv stad genom att ta snabba beslut. Och sen leder de besluten till olika händelseförlopp. Där har vi ju, man kan ju, i den stationen med personer som berättar sina historier så har vi ju även med oss föremål i montrar. Ja, precis, det är där föremålen i utställningen finns som är knutna till de personerna. Det ni har sett på nästan alla bilder här, det är de här fönstren. Och det är ju det som är den immersiva upplevelsen som pågår under tiden man workshoppar utställningen. Så medan eleverna, den här halvtimmen de är i utställningen, medan de workshoppar så händer det, går det från det vackra vädret som ni ser nu. Det är alltså stora bildskärmar som är fönster ut mot omvärlden, fyra stycken. Då går det från det vackra vädret och blir successivt värre och värre kan man säga. Och slutar, när de har gjort sin sista workshopövning, slutar det i en orkan och ett strömavbrott. Så det kommer vi få se en rendering som Staffan har gjort alldeles strax. Men först ska vi ta nästa bild bara och visa. Ja, du kan få ta sista bilden där. Näst sista är det väl på när ni hoppackar. Här kan vi se, eftersom det är en vandringsutställning då, när vi håller på att packa ihop den. Så alla de här väggarna som sitter efter längs med containerns väggar på insidan är ju tvungna att plockas ner och monteras i det fraktutrymme som finns i mitten av containern. Och då samtliga väggar bär sin egen teknik i form av bildskärmar och mediespelare och belysning och liknande. Så tar vi väl en sista bild på containern ihoppackad, så där är den uppfälld. Man fäller ner taket och upp golvet, eller tvärtom, upp med golvet och ner med taket. Men då ska vi kunna hoppa över till den här renderingsfilmen kanske. Ska vi hoppas att ljudet går igång där också. Ska vi se. Ja, det här är lite meta för som ni kommer få höra Johan berätta om snart så är det som filmerna som syns i fönstren gjort i Unity och sen har jag då lyft in de filmerna i Unity igen för att producera den här renderingen. Så här är ett snabbt spolat förlopp kan man säga. Jag vet inte om vi har något ljud. Det hörs jag väl. Och ni ser att det börjar komma lite moln på himlen och det börjar blåsa på ordentligt. I verkligheten så är det här väldigt färdigt löst. Så det blir 4K bildskärmar med väldigt färdigt färdigt för det. En känsla av effekthet då även om man egentligen ska se att det inte är. Och
börjar vädret ordna till sig. Det går väldigt snabbt här. Och belysningen kommer tillbaka och så samlas klassen och har en genomgång med den här FFO:n. Så det är en, ja, den vad den immersiva upplevelsen består av. Nu ska vi se, då kan du stänga den och så kan vi koppla upp Johan och Jesper igen. Ska vi se. När vi kom med beställningen till dig, Johan, så visste vi ju inte riktigt kanske hur det här skulle gå till. Kan du berätta lite om processen hos er? Är det här någonting som ni har ni gjort något liknande tidigare, eller hur tänkte ni? Nej, det var första gången, så det var väldigt spännande för oss med. Det är ny teknik, alltså inte bara för oss, utan tekniken är ny för, alltså de här lösningarna har inte funnits så länge. Men det var ju jättespännande för oss att få prova på de här sakerna. Men vad ska man säga, det uppdraget som ni gav till oss var att producera bildmaterial för de här fönstren som skulle då gå från strålande väder till att avslutas ett crescendo med kaos och storm och strömavbrott. Och först så kanske, ni presenterade ju inte någon lösning heller för oss, utan vi fick ju lösa den nöten, knäcka den nöten. Och då kanske det första som jag tänkte på var att kan man göra det här med arkivbilder? Ja, det blir svårt för det ska vara svensk miljö hade ni pratat om. Det skulle finnas realism, det skulle vara fyra väderstreck. Och hur kan man göra det här? Det är jättesvårt att samla in den typen av material. Och sen har jag privat ett ganska stort tv-spelsintresse och jag är intresserad av teknik bakom tv-spel och sånt utanför jobbet. Och då har jag sett att man har börjat göra film med spelmotorer. Så att då tittade vi på Unreal Engine 5 som är det nya på den horisonten. Och så undersökte vi lite hur vi kunde använda den typen av teknik i det här sammanhanget. Och i april, början av april, så hade vi ett möte och då presenterade jag det här förslaget för er. Och en av de här framgångsfaktorerna ska jag säga är att ni som beställare var väldigt öppna för den här typen av lösningar som är oprövad. Men ni vågar liksom tro på den här idén. Och det var ju jättekul för oss att göra det här. Men det fanns ju himla massa utmaningar i det. Det skulle vara realistiskt. Vi skulle göra en animation som inte ser cartoonish eller tecknad utan vara så immersiv och verklighetsnära som möjligt. Sen skulle det finnas svensk miljö och det skulle finnas andra typer av svenska konnotationer i materialet. Men det funkar ju ganska bra tycker jag. Och sen kan man väl säga att den här tekniken ger oss en väldigt massa möjligheter att göra andra saker. För att vi har byggt upp modellerat en tredje värld som man i teorin kan röra sig i. Men nu är vi i en stuga så att säga, med fyra väderstreck. Så det fixerar i kameror. Men man kan också, hela världen är byggd i 360. Så vi kan gå runt i den här och uppleva saker på nära håll och i av bilar till exempel och så vidare. Mm. Man kan också ta, i och med att det är en spelmotor, så kan man då plocka över det här till mobiltelefoner om man skulle vilja det och fortsätta liksom där som man gör som ett spelupplevelse. Ja. Och man kan väl också säga att i själva upplevelsen så är ljudet väldigt centralt också. Det är sjukanals ljud så att det kommer ljud från olika håll som stämmer överens med det som händer i bilden. Ja, just det. Alla de här bilderna och ljudet är ju då synkroniserat. Det är egentligen inte äkta 7.1-ljud för att vi har i en 7.1-miljö så har du en fixerad tittningsplats eller vad man ska säga, en kameravinkel. Men nu är vi på flera olika ställen, det är flera grupper i rummet och sånt. Så då blir det mer att om det kommer en blixt på höger sida, ja då kommer det därifrån ljudet och så, ja. Det är ju samma rum då. Mm. Precis. Vad skulle du säga som utförare och företag när ni kommunicerar med kulturarvsaktörer? Så där, vad är bra beställarkompetens ur ert perspektiv för en sån här grej?
Nej, men det var, även om det kanske var lite fåordigt, så var det ändå en tydlig, ett tydlig beställning som hjälpte oss att träffa rätt, så att säga. Och det var tydligt liksom vad det var ni ville berätta med de här sakerna, och då, det hjälper oss att formulera det. Sen hör det ju till våran, både kompetens och alltså våran roll i att hitta lösningar som passar i det sammanhanget. En utmaning i det hela, det var lite kort om tid kanske, så att vi har byggt ganska mycket, det är på assets som vi har tweakat och gjort om till svensk miljö, men att bygga med assets, det betyder att man har som en bildbank med träd och ängar och sånt där, så kan man lägga in det på de här olika polygoniska ytorna. Och sen så lägger man in lite saker som gör att det känns mer svenskt. Och sen, men det är väldigt enkelt i den här miljön då att byta. Vid något tillfälle i ett tidigt skede så sa det att det skulle vara en vacker sommardag, men sen så byttes det till någon mer neutral svenskt väder. Och det, sådana saker är ganska enkelt. Och det är också enkelt att byta väder. Vi gjorde en hel vädersimulator med översvämningar och sånt där. Så man kan liksom dra i en spak och så se vart man, vart man hamnar. Ja, spännande. Du Jesper, vad kostar en sån här grej? Om man tar själva en immersiva upplevelse. Ja, runt 300 någonstans, va? 1000 tror jag. Det blev i slutändan, och sen så har vi ju såklart till de andra upplevelserna runt omkring. Vi har ju tagit hjälp av Spree och så också. Ja. Sen resten har vi ju gjort själva. Beställningen till Houdini kostade 300. Ja, måste jag. Och sen är det ju hårdvara och allt det rest, övriga utställningen utanför det förstås. Ja. Precis. Ja, men tack så jättemycket. Har du något att tillägga, Jesper? Nej, jag såg att det var en fråga här i chatten bara som jag kan svara på rakt av. Om vi har fått någon respons från eleverna. Och vi har ju såklart använt oss av referensgrupper under hela tiden. Liksom, men det är ju svårt innan den färdiga produkten är helt klar. Men nu har den ju stått i Östersund i 2 veckor. Upplägget är så att den ska vara i Östersund och Falun. Och sen ska den vara på något museum under jullovet. Och sen så blir egentligen huvudinvigningen i Umeå vecka 2. Och det var bara för att vi skulle få testköra den lite under tiden. Det dyker alltid upp barnsjukdomar och vi ska ändra och tweaka och sådär. Och den responsen som vi har fått från eleverna är övergripande jättebra. Vi märker att det är vissa av de här stationerna som tar lite kortare tid än de andra. Så vi behöver addera mer information eller mer moment kanske på några. Och sen är det vissa stationer där de står kvar och diskuterar. Tanken är att de ska diskutera och jobba med varann eller samarbete. Och vissa som preppingstationen, där kan de stå kvar och diskutera långt efter tiden har gått ut. Så att det finns vissa sådana grejer som vi måste justera. Och sen i den här sista stationen som heter Agera, hur man ska röra sig eller vad man ska göra om strömmen går och det finns något kommunikationsnät via wifi, eller telefon eller wifi eller någonting. Där har vi valt avsiktligt att det liksom inte ska bli något riktigt, så att det kunde gå riktigt illa, utan det är egentligen man kan gå runt i olika val hela tiden och aldrig göra någonting fel i princip. Det är väl en sån kritik som de vill att man ska kunna göra fel ordentligt och att det ska hända någonting illa. Sådär. Ja, det var väl lite i början av projektet också prat om krig skulle finnas med i utställningen. Absolut. I och med Ukraina-kriget så valde vi ju bort det och valde naturkatastrof istället. Sådär. Krig är ju absolut en typ av kris som kan hända och komma närmare och närmare. Liksom. Så det är ju någonting, nu när vi har ett bra samarbete med Johan på Houdini, någonting, det finns ju alla möjligheter att byta ut material eller göra fler material till de här fönsterrutorna och utsikten ut mot utvärlden och addera framöver. Jag ska bara säga en sak till, att den ska turnera ändå fram till 2025, och som sagt i perioderna emellan den är på skolor så kommer den även att stå hos museer. Med allmänheten som målgrupp då? Ja.
Kan jag säga en sak bara? Ja. Som jag tyckte att vi glömde. Det var att den här är ju gjord på ett sånt sätt att man kan stega sig fram de här olika vädernivåerna. Alltså från bris till hård storm. Liksom, så att man, det är inte en linjär film som vi tittar på, utan man knappar sig fram, så att säga. Det kanske är roligt. Jag tror, Lina, vi hade en fråga till i chatten. Ni ska få svara på den kortfattat innan vi sen går på lunch. Spännande genomfört. Finns det någon tanke att använda sig av spelet, alltså miljön, vidare i förmedlingen till eleverna? Ska jag svara på det? Ja. Ja, jo, det finns sådana tankar och vidareutveckling. Det är ju så att den här utställningen kommer ju bara att kunna passera, tyvärr, på vissa skolor runt om i varje region. Och det finns då ett stort material för klasserna som inte har möjlighet att ha den på sin skolgård eller resa till den. Så absolut så finns det sådana tankar, och viss del har redan gjorts, men det kommer att vidareutvecklas och göras mer. Tack. Tack så jättemycket, Oskar, Jesper, Johan, för ert föredrag. Vi ska alldeles strax bryta för lunch. Men...